Idag är vi i Falun på min arbetsplats på Dalarnas museum. Och jag ska berätta lite mer om dräktskicket i Floda socken, där jag också kommer ifrån. Och med mig så har jag faktiskt mina kollegor som har ställt upp idag och klätt på sig lite olika varianter utav Floda-dräkten. Floda, det ligger ju i Västerdalarna, och Västerdalarna, det är ju ett område med det som vi brukar kalla lokalt särpräglade dräkter. Och det betyder att här i den socknen så har människor burit dräkt under lång, lång tid. Och därav har man också en hel garderob av olika kläder och dräkter och plagg som man har på sig vid olika tillfällen. Allt ifrån vardagskläder till stor högtidsdräkt. Och jag ska berätta lite grann om lite olika varianter. Det finns också fler varianter, det som inte vi ser här idag. Men vi har i alla fall fyra olika varianter som jag ska berätta lite mer om. Jag tänkte först berätta lite om vardagskläderna. Själv så bär jag ju Floda sockens vardagsdräkt, så som man presenterar vardagskläder. Men man ska också komma ihåg att i dräktområden där man har använt plagg mycket, så blir också högtidsplagg kan bli degraderade till att bli vardagsplagg efterhand när man sliter ut plagg och så. Så att det behöver inte alls betyda att den ska se ut så här, en vardagsdräkt. Men det är så här vi presenterar en vardagsdräkt idag. Och jag har en väldigt speciell huvudbonad på mig. Den kallar vi i Floda för kråka. Och det man ser på den här huvudbonaden, det är att den har ett tydligt drag av bahyttmodet. Och den här huvudbonaden, den kom i bruk under senare tiden av 1800-talet och är då inspirerad ifrån bahyttmodet. Och i den så finns det också en rottingstomme. Under så har jag ju då en kärringhatt, och det har man ju alltid när man är gift, då bär man en kärringhatt. Och vi kommer att se lite olika exempel. Jag har en kärringhatt som har en ganska grov knypplad spets. Men min kollega här, hon som är högtidsklädd, har en med en grann knypplad spets. Så att det är lite skillnad där. Jag har också en livtröja på mig. Och livtröjan, det är ju det vi kallar för söndags eftermiddagsplagg eller vardagsplagg. Och den har två enstickade ärmar. Två enstickningen som är så typisk för Dalarna. I våra samlingar eller ute på hembygdsgårdar så ser man att nästan 90-95% av det stickade materialet är i tvåenstickning. Och det betyder att man stickar med två trådar samtidigt. Skinnförklädet, det är ju arbetsplagget nummer ett. Det hade man ju alltid, nästan till vardags, så hade man ett skinnförkläde. Och kvinnan bär också med sig det som vi kallar för knivskedon. Det här är ju ett finare variant av knivskedon så där, som blev liksom det man satte på sig sen när man bar dräkten. Men det består av ett nålhus, det består av en kniv och en syring. Det bär man alltid med sig. Och jag har också en kjolväska, och det kallar vi för lappkjortelsäck i Floda. När det är sådana här applikationer, så då är det en lappkjortelsäck. Och sen har jag en ganska grov kjol som vi kallar för ensmökjortel, alltså att det är i tuskaft, det kallar vi för ensmöjkjol eller ensmöjväv. Så att det är en ganska grovt vävd kjol. Och så ett vävt band längst ner är det på min dräkt. Bredvid mig så har jag då Li som har satt på sig det vi kallar för också vardagsdräkten i Floda. Och då ser man också att Li har skinnförkläde, det som är vardagsplagget nummer ett. Och så har Li en sån här livtröja med två enstickade ärmar, precis som jag har, som också hör till vardagsplagget. Det som också är typiskt, det är de här röda luvorna. Det kan man också ha till högtid, det behöver inte bara vara till vardags. De här röda luvorna, de har, vi kan säga att kärt barn har många namn. De kallas för norsk luva, eller tupphetta, eller rödhetta, beroende på vilken socken man är i. I Floda säger vi norskluva om de här, och det berättar ju då historien att de här mössorna kommer ifrån Norge. Och där stickade man dem på strumpstickmaskin och sålde då och kom över gränsen via forkörarna. Så en sån här huvudbonad, det finns det på många olika platser. I olika socknar så har vi en sån här röd huvudbonad.
Sen blir det kontrasterna här. För Jenny, hon har på sig den allra, allra finaste dräkten som vi har i Floda. Det är stor högtidsdräkt och den har man på alla dagar i kyrkan. Alltså midsommardagen, pingstdagen, juldagen och när det är bröllop. Så finare än så här blir man inte om man inte är brud då förstås. Och Jenny har på sig en röd kjol. Det här var köpetyg. Det här var ingenting man vävde hemma, utan man köpte kläder som var förhållandevis dyrt. Som förkläde har hon ett blommigt yllemuslinsförkläde och det heter Tusen blomsterförkläde i Floda. Det importerade man från 1860-talet ifrån England vanligtvis. Och de här tygerna, det hade man mycket till inredningstyger, men i Floda så blev det förklädestyger. Hon har ett livstycke med skört och det heter Kalminks livstycke. Kalmink är också ett sånt tyg som kommer ifrån England, eller det kan också finnas en produktion i Holland. Köpetyg, 1700-talets slut. Så att det är ett högtidslivstycke. Sidensjalen har hon, det kunde man köpa ifrån Stockholm till exempel. Almgrens sidenväveri vävde såna här sidensjalar bland annat. Hon är också gift, så hon har också en kärringhatt, men med en grann knypplad spets. Eller en Vadstena spets kunde det vara. Jag har en dalknypplad spets och hon kan ha en Vadstena knypplad spets. Vadstena var finare kan man säga än den dalknypplade spetsen. Sen har du också en sidenhätta på dig som är broderad, som också hör till stor högtid. Och på händerna så har du handskar. Handskar och smycken, det köpte man oftast från städerna. Och det kunde också vara en sån här friargåva eller trolovningsgåva som man kunde få. Ja, det var du det, Jenny. Då går vi över till museichefen. Och han är ju klädd i Floda-dräkt, också med lite högtidsinspiration. Eller inspiration, han har högtidsplagg. Och det man ser det är att han har armringarna på sig. Det är ett sånt här högtidsplagg som man har när det är bröllop eller högtider. Så. Under västen så har han någonting som är väldigt typiskt för Floda och det är påsömmen. Han har påsömmade hängslor. Påsömmen den slår an i Floda runt 1800-talets mitt och blir jättepopulärt. Tidigare så har hängslorna varit vävda, men när påsömmen kom så då börjar man brodera såna här yllebroderier. Du har en nattkappa här uppe. Nattkappan den kan vara lite olika. Det kan vara vitbroderier, men den här är broderad med yllebroderi i lite olika, olika former av broderier. Så. Blåstrumpor har vi i Floda, förutom på bröllop. Och när man är brudgum då har man vita strumpor, annars är det blåstrumpor. Knäband och en hatt har du. Och bredvid dig så har du Cecilia och hon är ju klädd i den dräkten som man mest känner igen ifrån Floda. När man pratar om Floda-dräkten då känner alla igen just den dräkten som Cecilia har på sig. För den är ju överbroderad med påsumsrosor. Ibland, jag bär ju också den dräkten eftersom jag kommer ifrån Floda. Man känner sig lite som en blomsterrabatt faktiskt. För att tröjan, alltså jackan, som man säger då, är ju överbroderad med påsumsblommor. Kjolväskan som du har är också det. Kjolbandet är i påsumsblommor och hättan. Så att, och det blev så att från början när påsumen kom så var det inte så mycket broderier. Då var det liksom enstaka broderier. På kjolbandet då brukar vi kalla det för fläckband. Att det var bara vissa partier som var broderade. Sen blev det här en liten tävling kvinnorna emellan i Floda och Björbo där man mest har broderat sånt här. Så att det blev mer och mer blommor, bredare band, så att allting blev liksom överbroderat. Påsumen den slår an ungefär 1850-1860 med köpegarnerna, de syntetfärgade köpegarnerna som kommer. Och från kanske att ha haft en palett med handfärgade eller växtfärgade garner så får man ju en helt ny färgpalett och kan uttrycka mycket av sina blommor.
Och i Floda är det så att olika påsömmerskor har sina olika blommor. Det är inte standardiserat alls, utan olika, man kan liksom hitta inspiration från tapeter eller från de här tryckta tygerna till exempel, rosmålade skåp, kattuntryckerier och andra blommönster för att kunna göra sina egna påsumsrosor. Den här dräkten, den är den yngsta dräkten i vårat dräktskick och skapas runt 1860. Men de dräkterna som Jenny och jag har på oss, de är äldre än så. Ja, det var lite om dräkterna i Floda. Ja, det var lite speciellt att göra ett sånt här avsnitt här på Dalarnas museum. Men det tycker jag gick jättebra. Och stort tack till er, modellerna, att ni ställde upp. Tack så mycket.